Tiden är inne, Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet. När Jesus håller sin första predikan så talar han om tid, men han använder inte ordet som vi brukar använda när vi talar om tiden på klockan eller tiden i almanackan. Han använder ett ord som vi inte har på svenska, det grekiska ordet kairos. Men vi har alla upplevelsen av att det finns olika sorts tid. Vi talar ibland om att tiden står still. Jesus talar om den tid när Guds rike kommer nära oss, när vi lever med en sorts förhöjd andlig vakenhet. Idag vill jag bara be dig, i akt på tiden i ditt liv, och jag skulle vilja be dig vara vaksam över att Guds rike är nära. Gud välsigna din dag.